I den här fina bilderboken av Jon Klassen så har björnen blivit av med sin hatt. Och han vill så hemskt gärna ha sin hatt tillbaka. Så han beger sig ut och frågar alla han träffar om de har sett hans hatt. Nej, säger de allihop. Jag har inte sett din hatt. Och han får gå vidare till nästa. Men, hallå, vänta. Visst var det någon som hade sett hans hatt? Visst såg han faktiskt själv hatten hos någon annan?